Känner du någon person som heter Johnny Larsson? Det är inte ett obekant namn, men... Vi talar här om ett dubbelnamn. Johnny Larsson Auna. Associerat till en person, men jag tror att jag associerar fel. Men i nästa förhör har Kvick en helt ny historia. Han säger att det är Johnny Larsson Auna som kört honom till Lappojaure där de gemensamt dödat holländarna. Johnny hämtas och körs till Säters sjukhus där han konfronteras med Thomas Kvick som berättar om sin gamle vän Johnny Larsson Auna. Men det visar sig att Seppo Penttinen gett Kvick fel efternamn. Det där namnet, Larsson Auna, vad har du snappat åt det någonstans? Från dig. Utan mig? Ja, men det kan du inte ha gjort, för jag heter Farming. Och just det här med Auna, va? För det är ett gammalt släktnamn, alltså, som min pappa hette, va? Han hette Larsson Auna. Aha. Men jag hette inte Larsson Auna. Jag satt redan för ett mord, alltså, och jag kände hur jag varit mer och mer insnärjd i det här, alltså. Och jag hade inte så mycket att säga till. För Thomas Kvick var ju 100% trovärdig. Han var ju det. Och det var som var det värsta, alltså. Utan han trodde sten. Allt han sa var sant. Allt jag sa var lögn. Vi hade alltså en sexuell kontakt, du och jag. Vi onanerade åt varandra. Du, ska jag tala om för dig vad jag tycker om såna jävla svin som du, vet? Ska jag tala om det? Vi håller oss till spelen. Det behöver vi inte. Ja. Ursäkta mig. Ja, mycket har man varit med om, vet du. Och sen alla historier som de kommer med. Ta den här jävla bastuhistorien som Kvick berättade. Att jag hade suttit med honom i en bastu. Och vi hade bögat en bastu, vet du. Förstår du, vet du. Och då åkte de ju runt och frågade de kvinnorna som jag hade haft om jag hade några homosexuella tendenser. Då började jag snurra i mitt huvud. Alltså. Då förstod jag att nu är det någonting som inte stämmer. Jag känner min man och bög är han inte. Thomas Kvick kunde inte Johnnys riktiga efternamn utan använde det felaktiga namnet han fått av förhörsledaren Seppo Penttinen. Och det visar sig vara mycket som Kvick inte vet om Johnny. Vi brukade träffas kvällstid. Så brukade vi dricka pilsner i skolans bastu. Och sitta där och gagga och prata. Så ni har bastat tillsammans? Ja, precis. Men du, kommer du ihåg vad jag har för tatuering på mitt ben då? Du ser att jag har varit i bastu med dig och druckit pilsner. Kommer du ihåg vad jag för tatuering på ena benen? Nej, det gör jag inte. Du gör inte det? Nej. Och vad jag för tatuering på ryggen? Du gör inte det? Nej, inte. Men har man sett den tatueringen jag har på ena lår, då glömmer man aldrig den. Och inte den jag har på ryggen heller. Jag lovar det. Då kommer man ihåg. För om du hade varit min polare, då hade du kommit ihåg den tatueringen. Det kan jag tala om för dig. Jag har några bisarra tatueringar som jag fick när jag var ung, va? På kroppen, va? Och den som har sett mina tatueringar, han kommer alltid ihåg mina tatueringar. För polisen som har sett mina tatueringar kommer alltid ihåg mig. Och bland annat så har jag en revolver på det här benet, va? Och jag har elektriska stolen på ryggen, va? Och det är bisarra grejer, alltså. Och sen har jag en handgranat på ena axeln.